Bitches, I'm here. Dags för våra favoritfruar att göra entré i rutan. You don't know what you're missing out. Vänta bara tills jag får köra mitt race. Back up. Tillsammans med två nytillskott. Nej men hej! Ja, jag är nog lite nervös för att träffa alla. Here we go! Kul med nya upplevelser. Competition is on, ladies. Gillar du Gunilla, eller? Vet du vad, Gunilla har inte gjort mig någonting. Nu säger jag stopp. Svenska Hollywoodfruar. Start ikväll 21.00 på TV3.